Det är intressant att se när frun var med och vi skulle köpa en ny bil 1970 och så kom man att titta på den här. Jag tror inte gubben fick köpa den då. Så det har varit faktiskt många som varit osålda. Sen byggde jag tillbaka dem till Roadrunner som de bygger på de här då. Jag har väl tagit 2 svängar i år bara, men i fjol körde jag lite grann faktiskt. Lite cruising och sånt där. Det är väldigt kul att se min på folk när de ser den där. Många har sett dem i tidningar och sånt där, men det är inte många som har sett i verkligheten. Det är sällan man ser någon ute och åker faktiskt. Jag ska trycka på en liten knapp här ska du se. En gammal dröm. Det är en av anledningarna att jag byggde ut det här rummet då. Nu har jag haft bilar stått på det här, men nu tyckte jag motorcyklarna skulle passa här. Hallå, hallå! Tjena, hej hej. Läget? Det är fint ser du. Det är fredag. Ja. Hörru, det här var ett fantastiskt garage. Ja. Det är nog bland det värsta jag har sett om jag ska vara ärlig. Ja. Ostädat. Ja. Du har jättemycket fina bilar här inne. Ja, tack Ja. det. Och du har ingen belysning här inne heller. Nej, jag har bara neonskyltar och grejer, det räcker. Får ju ta fram en strålkastare om jag behöver, men det räcker åt mig. Hur kommer det sig att du håller på med bilar då? Det har jag gjort hela livet, så att det är många år. Jag köpte första när jag var 17 år då. En Plymouth. Sen har jag fortsatt. Grund och botten så tycker jag mest om hot rod då, men jag tycker alla bilar är fina faktiskt. Men hur kommer det sig att man köper ett lok? Ja, det är en gammal dröm. Jag har alltid sagt att jag vill ha ett lok på gården, men sen av en händelse fick jag tag i en där då. Nere i Klippan, i Skåne. En B-lok 1918 är det. Så det var en liten logistikresa det också, men det var intressant. Vad använder du den till då? Loket? Ja. Nej, ingenting. Det bara står. Det är som en möbel. Det är ett konstverk. Det är faktiskt så folk stannar ute vid vägen och går och tittar, sätter sig och käkar. Ja, hamburgergrejer och sitter och fikar ute här. En turistbuss stannade en gång faktiskt och följde folk ut. Så att, ja, det vart väl en sån turistattraktion också då. Var vill du börja någonstans då? Ja, vi kan gå ner i 32-hörnan där och titta på gamla bilarna. Vad är det här för någonting? Det är en bardisk. Det är en 32 Roadster. Lasse Jansson i USA som har byggt den. En svensk kille som jobbar med plåt. Sen en riktigt frän faktiskt tycker jag. Det är en halv bil, men han ser ut som en hel bil om man tittar där, rostfritt. Så motorn är också halv då. Så det är lagom barhäng där. Men vad har han använt den här till då? Han har ju kurser och jobbar med plåt och gör karosser och sånt här. Så då har han haft det med sig den här på mässorna som en liten reklampelare då. Då tyckte han passa här då. Så fick jag den där skylten av han också då. Elvings garage. Det gjorde han också. Jag försöker hålla lite 32-34 teman runt omkring här. Det är de jag tycker är finast. Upp till 36 kan man säga. 32an är Tudor nere i hörnet där. Den är svensksåld. Den kommer med en båt. Det kom 400 bilar till Europa. Varav 100 låtsas sig i Sverige då. Och det är en av den och den är helt orenoverad. Motorn är visserligen bytt men karossmässigt sett var den helt orenoverad. Och den går jättebra faktiskt. Den har haft några år. Så nästa är 32 Roadster fick jag köpa av en kompis Bengt i Karlstad. Bilen hade stått från 1956 till för 10 år sedan i en lada i Kansas. Och sen har han stått i Bengts lada i 10 år ungefär, så fick jag köpa den förra året. Så dammen på den där, det är från 1956 och framåt. Så den är inte tvättad. Och den är fullt körbar också då. Sen har vi en B400. En udda fågel faktiskt. Den är gjord i typ 840 exemplar ungefär. Och den där gjordes lite för Europa. Det är därför han ser lite europeisk ut i stycke då. Här i Europa kallar vi det för cabricouche. Man viker ner kabeln men dörrramarna är kvar då. Den där köpte i Norge faktiskt. Men det är mysigt, vi sitter V8 i den då. Sen har vi en 32 Phaeton. Också en mycket udda bil. Mycket lyx på den här faktiskt. Det är rutor emellan det som brukar vara på de här lyxbilarna. Det är
lyse och lite grejer. Dubbla reservhjul, brukar kalla dem för six wheels. Sitter V8 här, och också bra. Så den är tullad och klar, kommer också från Norge. Det är lika som den här 32 Roadstern, kommer också från Norge då. Den sitter en 4-cylindrig motor i då. Det går jättebra faktiskt. Tullad och klar, men inte besiktad än. Det här är en Mercury 1950, det är en custombil. Mycket fint bygge. Det är kul med lite eldsflammor och sånt där. Den är köpt i Finland först då, av en kille som heter Thomas. Sen lät han bygga upp den, så Ola Torslund har gjort jättemycket jobb på den här. Det är en väldigt fin bil. Sitter en 427 Roche-motor i den. Så är det en Sybo-inredning, mycket fin. Det är riktigt krutpaket där då. Då har jag ju stolar som är likadana. Som tyckte passa in här då. De där är gjorda i Filippinerna faktiskt. Så såg jag på skylten. Jag köpte dem för säkert 20 år sedan. Jag har aldrig sett något liknande. Det är som HDs motorcykelskärmar då med sidoväska. De passar ihop med bilen här tycker jag. Det var en fräsig bar du hade byggt där också. Ja, det är klart man ska ha en bar. Det tillhör väl ett garage tycker jag. Det är knöliga trän och grejer, det skulle vara. Lite kul. Sen har jag sheriffen då, som står och vaktar. Så lite ordning och reda här. Det är en 33 Roadster pickup. Och den här sitter en väldigt rolig motor, jag kan visa. Det är en 4-banger med toppventils topp då. Det är lite racer över den. Mycket udda. Sen har vi en 36 Roadster som står här inne då. En svart fin bil. Man fick köpa av en kompis då. Lackad 74 i Kalifornien. Så att den är bara upppolerad. Mycket fin originalbil. Lite sänkt i framvagnen och sådär bara. Det är det enda. Och innanför den står en 34 Tudor. Som jag har haft sedan 83. Så den alla ungarna är uppväxta in där. Så den har jag kört jättemycket med faktiskt. Lite taksänkt och så sitter toppen till, eller smålblock skeva i den då. 3 förgasare, insug och grejer. Så längst in står en 32 Roadster, ett projekt som jag håller på med. Så det är lite kul med gamla bilar. Sen är det en Cadillac 1947 då, cabriolet. Också en gammal drömbil. Det som är gjort på den här är att taket är sänkt 2,5 tum. En kompis som har gjort då. Det har varit jättebra faktiskt. Det blir lite gangsterbil över den. Det är en Olds Fiesta 1953. Den är gjord i 458 exemplar och jag är själv i Sverige och har en sån här. Jag har haft den i 20 år nu. Jag var själv i Europa många år då, men sen kom en till Danmark och sen en till England. Så nu är vi 3 stycken i Europa och det är kul. Men det är ett mycket udda bil. GM hade ett jubileum 53 och då körde de ett Motorama då på Olds Fiesta och Cadillac Eldorado 53 och Buick Skylarken. Och sen kom ju även Corvetten då. Så det här är första året med panoramaruta. Det har inte vanliga Olds 98-kabben då, som den är byggd på. Så den är lite midja på den, precis som Eldoradon då. Den här har jag haft över till USA 2 gånger och korsa. Kört Lincoln Highway först och sen körde vi Route 66 då. Så jag har kört mer i USA än i Sverige med den. Så det är kul. Jag hade en som hjälpte mig att söka, så jag hittade han i Pittsburgh, Pennsylvania. Han var inne i ett garage, han var uppe och hämtade en bil, han bor i Dallas annars då. Sen stod en här där och då skickade han en massa kort för han visste att jag sökte en sån här. Så jag köpte han bara på några kort faktiskt. För han som hade köpt den hade gått bort så änkan lämnade in han och skulle göra han klar då. För det var lite kvar att göra på han. Och där fick jag köpa han då. Det är 20 år sedan nu. Så att jag är 3:e ägaren på honom faktiskt bara. Och när jag köpte han då hade han gått 5 500 mil. Han är omlackad en gång och omklädd och det är det enda. Här har vi en Superbird 1970. De är ju bara gjorda 1970 också då. Sitter en 440 in här. Han har gått 8000 mil och kom till Sverige för några år sedan. Kan finnas kanske runt 10 stycken i Sverige. Jag vet inte exakt men här i södra Dalarna har vi faktiskt 4 stycken. Så att det är bra. Sen vet jag om en hemibil som finns i Nyköping då. Och jag vet inte om det är enda hemibilen i Sverige. De gjorde bara 135 exemplar då.
Annars gjorde de 1935 exemplar de här. Så den är framtagen bara för race. Den är byggd i vindtunneln då. Därför är det så spetsig nosbana och vingen är bak håller ner bilen plus i sidled och sånt där då. Så det är mycket intressant bil. Det är intressant att se när frun var med och vi skulle köpa en ny bil 1970 och så kom man att titta på den här. Jag tror inte gubben fick köpa den då. Så det har varit faktiskt många som varit osålda. Sen byggde jag tillbaka dem till Roadrunner som de bygger på de här då. Jag har väl tagit 2 svängar i år bara, men i fjol körde jag lite grann faktiskt. Lite cruising och sånt där. Det är väldigt kul att se min på folk när de ser den. Många har sett dem i tidningar och sånt där, men det är inte många som har sett i verkligheten. Det är sällan man ser någon ute och åker faktiskt. Då kommer vi in på Cadillac här då. Jag gillar ju stora bilar också då. Det här är en 59 Biarritz Cadillac då. Den här är också mycket bra skick. Just nu är han väldigt lortig. Jag åkte en Europaresa ett gäng då, så att jag inte tvättade han. Sen kom hem igen då. Vi körde 750 mil runt i Europa då, så vi var ända ner till Biarritz också. Den här heter ju Biarritz, så att det är klart man är dit. Och det är ju den här omlackad en gång och omklädd en gång också då. Aldrig varit rostig, mycket fin bil. Och bilen bredvid är också en Biarritz, det är en bucket seats, det är separata stolar då. Den här 1960 vart han till att gå över till Australien faktiskt, sen gick han där i många år. Sen kom han tillbaks då till rätt sida. Så att, nej, sen här är väldigt udda faktiskt. Det här är väl en av egentligen. Det är med bucket seat och fullutrustad och trippel Persian Sand, både lacken, inredningen och cabben då. Det såg jag ett inlägg från Australien på Facebook. Då måste jag skriva och fråga om det var min bil, och det var det faktiskt. Det är lite kul. Så det är väldigt udda. Bara 99 stycken gjordes med bucket seats då. Sen har vi en Eldorado 1953 då. Det är första året Eldorado. Och det är min 3:e Eldorado 53 jag har. Det är en fin bil. Han är väl i stort sett, det var lite rost på, men väldigt lite. Men annars är han omlackad en gång. Den ska vara vit egentligen, men den här var med på en film. Så att då skulle de ha 2 likadana bilar. Så han är med i lite olika filmscener där då. Det är därför René står i bak där. Och filmen heter My One and Only då. Det är en fin film, det kan ni titta. Så vissa scener är bilen med då. De varvade mellan bilarna. Var får alla skyltar ifrån då? Ja, jag känner en kille som har en kompis i Turkiet som gör neonskyltar. De har fabrik där nere. Så att jag skickar ner lite bilder på gamla. Så den här Cadillac där och några andra så har jag skickat ner att kan ni göra en sån här, och de gjort det. Den där stora där uppe, det är en gammal en från 53. Den har jag fått köpt från ett museum faktiskt. Här är en till 32 351 Coupé då, som jag hade. Köpte den 1985 och sålde den 91, ångrar mig. Sen tjatade jag och sen fick jag köpa tillbaka den förra året. Så nu är han turnkey car igen då. Det är lite roligt. Sitter en 350 i en 700 låda. Han är härlig bil. Sen har vi en Shelby Cobra här då. 427. Byggd i Las Vegas på fabriken då. En riktig? Det är en äkta med Carroll Shelby då. Den är byggd i serie 4000. De börjar ju göra dem igen då runt 2000 där. Så det är Carroll Shelbys namnunderskrift och allting på pappen och sånt där. Så det är äkta vara, men den är inte från 60-talet då. Men den baseras på 1965. Det är ett riktigt krutpaket faktiskt. Mycket fin bil, har gått 500 mil ungefär. Den rör på sig riktigt bra. Ja, sen har vi DeSoto då. Det här är 1957. De heter Golden Adventure. De började göras 1956 då. 56 är bara hardtop. 57 då kommer även cabben då, som det här är. Den här är gjord i 300 exemplar. Kanske det finns 5 stycken i Sverige kanske. De säger att runt 15 stycken kända i världen då. Mycket fin bil faktiskt. Sen är det en 1958 Golden Adventure då. Det är väl den enda som finns i Sverige enligt uppgift då.
Och de är gjorda i 82 exemplar. Ja, och jag såg någon filmsnutt på Youtube. De trodde att det fanns runt 5 stycken äkta kvar, men jag vet inte riktigt. Och så är det en 59 också då, Golden Adventure. De är gjorda i 97 exemplar. Och det, lika där finns runt 15 stycken, så är de kvar. 4-5 stycken i Sverige. De svenskarna är duktiga att ta hem bilar faktiskt. Men jag vet inte om de mer har alla 3 kabbar. Jag har skrivit i lite grupper där man inte fått något svar. Men det är jättefina bilar faktiskt. Och killen som har den här, han är 83 år då, fick köpa han. Då har han haft den i 32 år. Omlackad en gång, det mesta av inredningen är original. Så han hade knappt kört 100 mil på alla år. Ja. Och sen har jag en soffa också då. Det är Soton 1957. Den lär man ju ha. Det här är en HD amerikansk bygge då. De heter Big Dog. Jättefin faktiskt. Matchless 1952. Den är jag 3:e ägaren på och det är bara folk från Hedemora som har haft den. Han är 90 år idag, han jag fick köpa den av. Och han köpte faktiskt en sån här ny 1952. Allan Mattsson heter han. Den är frän, 3:e ägaren då, bara Hedemora folk. Den har vi en till Shelby här. Och det är en här. Det är en sån här depåmoppe. Den är gjord i 400 exemplar och det här är nummer 378. Det är lika där också. Det är Carol och Zeta signerar dem med. De satt en hel månad och signerar dem. Så det är papper på den med Carols namn och sånt där. Sen är det lite mysigt. Det är nog säkert det enda i Sverige, men det finns i Norge. Kompisen har några stycken sådana där. Det var han jag fick köpa den där av. En Triumph 1969 Bonneville. Också lite fina cyklar tycker jag. Sen kommer vi in på något väldigt roligt här i Gråde här i byn då. Sune Olsson, SOH, Hedemora. De hade en smedja här uppe. Så då, och de tävlade i cross och grejer, han och brorsan Ingmar då. Så då började han att göra ramar för han tyckte inte de var så bra. Så gjorde han bättre ramar. Så han sålde mycket på 60-talet. Sen kom ju japsarna då, slutade han då. Men sen när han var pensionär och tog han upp det här när nostalgin började komma. Då började han göra ramar igen då. Men tyvärr har han slutat nu då. Han är runt 86 år idag. Men jag har en ram till bland de sista han gjorde faktiskt. Så att, och det sitter en Royal Enfield-motor i den här. Och det är en kompis, Zacke, som har byggt ordningen här. Så det är en mycket intressant historia. Sen har vi en Ariel 1928. Det är lika där då. Såldes nya Hedemora. Och bara Hedemora-ägare. Men jag vet inte hur många. Jag fick köpa en kompis, Örjan Linder då. Han tyckte jag behövde den där och det tyckte väl jag också då. Den är fullt körbar. Och han har kört TT-loppen med den här då. Sån här nostalgirace då som de har gjort. Så det är lite fränt faktiskt. Det är lite udda. Sen har vi en Suzuki Stinger 1970. Så här hade jag när jag var 16 år. Sadeln är på renovering och den är klar, men jag har inte fått tillbaka den. Annars är cykeln orenoverad. Så sånt lär man ju ha. Lite nostalgi för en själv då. Precis som mopeden här då, det är en sån här Mustang TT heter de. Det är en svensk moped, Syndan motor. Och sån hade jag när jag var 15 då. Exakt likadan. Jag hade inte störtbåge, men annars samma färg och sånt där. Det är kul. Sen har jag en liten italiensk hopfällbar moped. De är lite roliga de här. Kan du vika ihop den så här och så kan du ta med den i båten. Du kan ställa den på högkanten för det är som en ram i bak där. Så viker du in pedalerna och sänker ner sadeln. Ja, jag ska trycka på en liten knapp här ska du se. En gammal dröm. Det är en av anledningarna att jag byggde ut det här rummet då. Nu har jag haft bilar stått på det här, men nu tyckte jag motorcyklarna skulle passa här. Vi kan börja med den här hästen. Den är från 50-talet då.
Jag såg en rolig grej i USA då. Hästen i sig själv, den är helt orenoverad. Men chassit, den har jag låtit en kompis renovera. Jag såg det här där. Normalt sett så är det en plåt som sitter där. Men det här blir som ett akvarium, man kan sitta och titta på mekanismen. Den är populär bland barnen. Det är som en tågkonstruktion ju. Precis. Det är rätt fränt. Här kommer vi in på lite roliga byggen då. En som heter Per Lövgren utanför Hedemora som gör de här. Han gör egna fantasier. Släpper lös lite grann. Syns att han är plåtkonstnär. Det är byggd i aluminium det här. Men vad är det för någonting? Ja, han heter La Bomba. Det är om du tittar inne så är det en vanlig skoter som har gjort lite fästen då, som man sätter på den. Sen är det en dörr på den där sidan man kan kliva in då. Det är som att åka ett strykjärn ungefär. Baklyset är från en Chrysler 1955. Sen är det en trehjuling här då, en 110 kubikare. Från början var det en fyrhjuling då, som byggde om till trehjuling. Och det är också Per som har gjort det. Och det är en förebild från en engelsk mikrobil. Så det går jättebra att komma i, men det är jättesvårt att komma ur den faktiskt. Så det kanske är gjort för lite mindre personer än jag då, men det sitter en 110 kubikare, han gör en 80 kilometer ungefär. Lite frän. Båda ser ut att komma från en typ en tecknad film. Ja, precis. Det är det ju. Riktig fantasi. Men han är konstnär som sagt var. Han är duktig. Jag har inte sett något liknande i varje fall. Så jag är jätteglad att jag har fått köpa de här. Polpetta heter den där då. Italienska, det är köttbullar. Så La Bomba, det är sjörövare. Så har vi en Allard 1950. Mr Allard började efter kriget att bygga bilar. Han jobbade med sidventilsmotorer och sånt där under kriget. Då. Sen fick han köpa ett parti. Då. Och det här är årsmodell 1950. Den här byggdes då, de beställde 2 stycken som skulle gå till Uruguay. Det är därför vi har ratten på våran sida. Och det sitter en sidventils V8 i den här. För många år sedan gick han i Sverige, men sen 97 gick han över till Norge. Sen tog jag hit han då för ett år sedan. Så jag har tullat in han och sånt där, men jag har inte besiktat än. Så det är en mysig sportbil, aluminiumkaross. Och Allard höll vi på till, jag tror det är 1958, gjorde bilar då. Även täckta bilar. Och idén till Cobran, för Carro Shelby körde ju Allard under 50-talet då. Idén till Cobran, det kommer från den här amerikansk V8 i en engelsk sportbil. Då fick han idén till Cobran. Står det i tidningarna i varje fall. Så det är mycket udda bilar. Hör du vilken härlig samling? Ja. Fantastisk. Mm. Det var lite synd, fel årstid. Eller? Ja, det. Ja, det var roligt att få starta upp lite grejer. Ja, men vi går mot en härlig vår så det kommer snart igen. Ja, jag tittar gärna förbi för jag vet att du har lite fler grejer. Jajamän. Mm. Får vi titta lite mer på det där tåget bland annat. Ja, får göra det. Det är just. Vi får säga på återseende då. Ja, tack. Hej på det. Hej då.